Hallå! Hej! Tja. Hej, hej! Hej. Vad skönt, vad schysst att få skjuts hem. Ja! Det är liksom... Du hade inte körkort, sa du? Nej, jag har ingen körkort. Nej, du har inte det. Jag har inte det. Det har liksom inte blivit... Jag har tagit körlektioner sådär när jag var 18-19. Men så tog liksom mina hobbies, eller det som nu jag livnar mig på. Det tog liksom överhanden från de där körlektionerna. Och så har det liksom inte blivit av. Jag bodde in i stan och sådär. Och när man inte hade barn, jag rörde mig liksom. Ja, du gick och flanerade? Ja, flanerade. Tog... Liksom, det finns ju kommunikationer och sådär, så att... Nu kan jag ibland känna att det vore bra att ha ett körkort. Ja. Framförallt på semestertider och sommaren och sådär. Och liksom när killarna eller har aktiviteter och sådär. Så kan det vara bra att kunna skjutsa. Ja. Men hur känner du nu då? Alltså efter en sån här inspelning? Just nu är det jätteskönt. Alltså jag är ju, egentligen så skulle, om du inte körde, skulle jag föreslå att vi skulle gå ut och ta en öl eller någonting sånt. För det är det du gör, alltså efter sådana här grejer. Alltså jag skulle väl, man blir liksom, man blir upprymd av att göra det. I alla fall att sjunga liksom och uppträdande, och det känns som, man kanske inte dricka öl, men äta en middag och prata lite liksom. Ja. Så att det här blir ju för sig lite likvärdigt, kan man säga. Men du, Henrik, jag tänker på, alltså ibland så tänker jag på dig, alltså när det här, hur jobbigt det måste vara för dig, alltså din karaktär Ove i Solsidan, som har den här... frasen, tjenare mannen. Ja. Alltså det är ju liksom smashläge för folk som kommer fram. Ja, visst. Alltså hur ofta händer det? Det händer ganska ofta faktiskt, det gör det. Det är nog vanligare att det händer om jag går ut på stan eller så. Åker någonstans eller är ute bland folk, än att det inte händer faktiskt. Men har det hänt någon gång att du har blivit riktigt förbannad då? Det har hänt, det var verkligen inte en av mina stoltaste stunder, men som tur var så hörde inte den för själva offret eller förövaren, vilken sida man är på, hörde inte. Men det var liksom en sån här helvetesmorgon hemma med mina killar, och vi skulle gå till skola och dagis, och det var bråk och det var tjafs som de skulle ha på sig. Vi var lite sena, klockan gick. Jag var ju trött och förmodligen då stressad över kanske att jag skulle göra något uppträdande eller någonting som liksom var väldigt pressande. Då kom vi på skolgården, och då är det så att min yngste son, han går på dagis i anslutning till skolgården, men inte där. Han smet och sprang iväg på skolgården så här, och jag jagade efter honom, och vi var sena och så här uppe i något trapphus, fick tag i honom så här, och jag får stå och hålla i honom så här medan min äldste son tar av sig, jag ska hjälpa honom av med dojorna och hänga upp någonting. Då står hela hans klass samlad och väntar på honom, för han är sen. Och då säger en i klassen så här: tjenare mannen! Och jag kan inte hjälpa mig, jag säger det inte högt, men all min ilska pyser ut i ett väsande, endast hörbart inom liksom, närmaste liksom, så att säga en halv meter från munnen kanske liksom. Så väser jag fram ett så här: tjenare mannen, håll käften. Och då säger min son skithögt: varför säger du håll käften, pappa? Det var så jävla hemskt. Då säger jag håll käften till ett barn. Fast han hörde det ju inte, och jag tror inte han fattade det. Men det var liksom så här, det var alltid där pöst ut. Där gick det över gränsen liksom. Nej, fy fan. Det var... Men du är en sån som kan trassla in dig lite saker och ting. Ja, jag kan trassla in mig. Jag har en tendens, jag är konflikträdd. Ja. Det är väl så här, det är väl då man trasslar in sig i saker och ting, när man... Mm. Jag var åt middag ute på restaurang, på restaurang Tändstopet, som är ett så här gammalt, ganska gammal restaurang med lite gamla traditioner och så här. Mm. Servitriserna är äldre barska damer i liksom vit uniform och svarta kjolar liksom, och förkläder. Och de kan liksom tala om för en hur saker och ting ska gå till liksom. Det är inte så här, det är inte bra. Liksom, kunden har inte alltid rätt, om man säger så. Nej. Och jag var där med några vänner och skulle käka, och så var jag hungrig, och så till förrätt så tänkte jag ta en sillbricka. Ja, en sillbricka. Och sen tar jag abborre till huvudet. Mm. Två fisk alltså. Ja. Sillbrickan är väldigt, väldigt stor. Mm. Och abborren är, alltså det är också en ganska stor portion. Så jag vet inte om du ska ha bägge. Nej. Sådär. Du kanske ska ha en mindre. Nej, men jag är jättesugen på den här sillbrickan och sådär. Och abborren ser jättegod ut. Ja, men är du verkligen säker? Det är väldigt stora portioner. Ja, men jag är jättehungrig, så det ska inte vara några problem. Liksom. Ching, ching, ching.
Och så tog hon beställningen, tog beställningen, gick ut. Och så kommer sillbrickan in och den är enormous. Ja, den är stor liksom. Alltså, den är mycket. Ja. Ja, mycket. De hade rätt. Ja, de hade. Ja, ja, de kunde väl sin restaurang. Du kan köra rakt fram här. Ja, just det. Du behöver inte springa upp. Nej, men du... Ja, nej. Du kan köra rakt fram här. Ja, på, är den filen? Ja, ja, ja. Så, så. Ja. Jag tror den svängde ner. Gör den det? Nej. Jo, nej. Nej, ja. Det är rakt fram. Ja, ja. Ja. Och, jo, den svänger ner. Fast du kan köra rakt fram ändå, ja. Eller hur? Jag har ingen körkort. Men... Nej, jag märker det. Jag har ingen GPS eller hur kör du? Ja, så. Ja. Fortsätt. Och så att den här sillbrickan var jättegott, men jag kände ju, jag blev ju ganska mätt. Ja. Liksom, det var knock där liksom. Och då kommer abborren in. Och det är tre abborrar. Som ligger som en liten kåta så här på tallriken sås. Det var ändå lite potatis och sås. Och jag säger, det här kommer ju inte gå liksom. Hon hade ju rätt. Naturligtvis hade hon rätt. Hon vet ju. Hon, liksom, jag vet ju inget ett skit om det här. Och jag börjar äta liksom. Och det är inget gott. Det är så här, när fisken växer i munnen på mig liksom. Ja. Och man börjar, ja. Och jag sitter där och jag känner mig så bortgjord. Och så tycker det är så pinsamt. Och jag känner så här, jag kan inte skicka tillbaka den här maten. Jag vet inte vad jag ska göra. Så att jag äter med nöd och näppe upp den första abborren. Ja. Sen tar de andra två och stoppar in i fickan. På kavajen så. Är det sant? Ja. Och sen sitter jag ett tag med dem där. Och sen, ursäkta mig när jag ser. Så går jag på toaletten. Och så spolar jag ner dem. Så. Men efter den så här verkligen. Och så gick jag ner och så kändes det lite bättre. Liksom undanryckt bevisen liksom. Men förstör du inte kavajen så då? Så kom hon förbi då. Det gick ner. Ja, det gick ner. Ja, alltså, jo, det luktade ju liksom, det är kvar i liksom innefickan där. Jag fick kemtvätta den. Återigen, en kostnad. Det är liksom också index. Det är dyrt att vara. Konfliktindex, ja. Liksom. Det är dyrt att vara konflikt. Ja. Är du höger eller vänster nu? Politiskt. Nej. Nej, här, ja. Här, upp till, vad blir det? Höger, vänster. Vänster, ja. Ja. Du ser, alltså jag har haft problem med höger och vänster ända sedan jag var liten. Ja. Det gick åt helvete. Jag gick på sån här dans, alltså så här man skulle ringdans. Ja. Så sa de, nu ska vi dansa till höger. Och jag kunde inte, med sols, mot sols. Så fan, jag vet inte. Så jag måste skriva höger. Jag skriver ett H med handen, för då vet jag H. Ja, ja. Som är höger. Så vet jag. Du kan ju inte rätt, du måste hälsa. Alltså, ja, precis. Ja, ja. Ja, men jag skriver liksom, eller Henrik kanske. H, ett H i alla fall. Här framme blir perfekt. Här? Ja. Så. Det är uttömmande, kan man säga. Ja. Ja. Tack. Tack för skjutsen. Det var trevligt. Trevligt, detsamma. Ja, ja. Detsamma. Har du bra nu? Ja, visst. Och du också. Vart ska du nu? Men nu åker jag hem. Var bor du någonstans? I Västerort. I Västerort, Bromma. Ja. Fint som snus. Ja, det är bra. Ha det bra. Ha det bra. Ja. Hej då.